Å, fy fader! Jeg filmer det! Jeg har det på tape! Jeg har det her! Å, dame! High up in the mountains, in a tiny village in where there are never more than 140 people at any time in the year. The Hessdalen lights in Norway are a phenomenon so frequently seen, tracked, videoed and photographed that no one, governments and universities included, can turn a blind eye. Hessdalen lights have sparked one of the longest and most technically involved UFO investigations in the world. Hallå, det här var hej, det här var Johan. Hej, det här var Johan ifrån Airbnb. Hej. Vi är på väg till dig nu. Ja, har du kommit långt eller? Du, det är som så att vi har åkt lite fel och vi kommer vara typ kanske 4 timmar senare än vad vi har beräknat, så typ runt 11-12 tiden där kommer vi komma fram. Men jag ska fyra upptakar, vi står inte kast, men det är varmt här nu. Ja, gött. Härligt. Vad tänkte jag på? Vi har inga sovsäckar med oss och sådär. Har du 4 stycken? Ja, jag har det. Ja, vad skönt. Vad bra. Det är sovpåsar, men ursäkta? Ja, sovpåsar då? Ja, precis. Sovpåsar, ja. Ja. Sen så... Men när du är vaken och sådär, känns det så att vi, när vi kommer dit så ska jag ringa dig när vi är där typ då, eller hur ska vi göra? Jag tänkte man plockar långt, eller hur? Du börjar sälja på möjligen så när du plockar det där och sen har du alltså... Ja. Vi tycker att vi ska finna på framkör då, kanske inte. Och kanske Google eller något. Google Maps eller... Ja, alltså vi kommer komma dit typ vid 11-tiden ungefär. Ja. Ja, men det går bra. Ja, men då ringer jag dig sen. Ja, gör det. Ja. Det är fint, ja. Ja, men då hoppar jag köra försiktigt vidare. Absolut. Då ses vi sen. Det gör vi. Bra. Hejdå. Hej. Hej. Ja, ha det. Hej. Kämpa. Var det där kopplat genom Alaska eller? Den fördröjningen var det. Vad var det? Hej. Det var så mycket hej. Can I go? Ja. Hej. Hemskt mycket hej. Okej, Johan. Det här är mittenpartiet där någonstans. Vad har man uppfattat av det hon sa det här? När hon började prata på sitt eget språk och inte hade någon respekt för min egna norska, så kände jag att nu tullar vi. Ja. Jag hörde så här, och så uppfattar jag och så helvete vilken börte vi satt där. Ja, det finns så. Och så hörde jag en till dig. Heppar du sätter dig Google Maps. Google Maps? Ja, Google Maps. Du har varit det jag försökte göra. Jag försökte kanske förklara. Och så bara, ja, men vi är där vid 11. Ja, det är kämpegrött. Alltså vi kommer ju inte komma dit, alltså vi kommer inte hitta dit ens. Nej, vi har ju liksom triangulerat vart någonstans i området vi ska. Sövepös. Det är fulaste ord jag hört. Åh, gud. Sövepöser. Aina. Vad skulle de göra här ute tror du? Hur fan, det tar en halvtimme för Aina att komma till Kristinehamn. Vad tror de gör? 11 mil utanför Östersund. Vad ska du vara? Ja, nej. Ja, vi kör fort här. Jag uppskattar inte att man är ovärdig liksom. Nej, men det är jag absolut inte. Då blir det bara mer orolig. För att om det verkligen är så att du står här och talar samtidigt, så är det att vi har legat runt hastighetsgränsen. Och då tror du att hastighetsgränsen är 20 km/h.
då ifrågasätter den skall att du ska fortsätta köra bil. Jag har inte gjort en regelrätt mätning på dig. Så jag kommer inte omhänderta ditt körkort, även om jag skulle kunna. Köpte du skrapplåten, Johan? Va? Köpte du skrapplåten eller? Om jag gjorde. Vad fan tror du? Hur kändes det där? Hur det känns? Vänta, hur sent sa han? Hur sent sa han såhär? Du, jag hade inte det där på bild eller... Alltså det var det enda min hjärna tänkte såhär. Vad har han sett? Hur har han sett det här? Hur länge har han följt mig? Han sa väl det? Ja, men han sa inte det så jävla tidigt liksom. Han var mer typ såhär, okej, men du har åkt si och så, så här långt. Alltså, och sen så kopplar det liksom, okej, han har sett med sig från när vi stannade ner och sen åkte över. Och så kom jag ihåg att just det jävla, jag drog ju förbi en massa bilar. Och där var ju den där blåa, jävla svarta Volvon. Jag bara såg framför mig hur mycket böter som helst. Av med körkortet. Allt bara var... Swish för mig. Ah, gud. Det köpte du trisslotter om jag gjorde. Hit med två stycken direkt så hör till det. Yes, då står vi här på gränsen till vårt kära grannland Norge. Där borta har vi Sverige, 20 meter neråt kanske ungefär. Cirkus. Ja. Johan, vart ska vi någonstans? Hästdalen. Hästdalen, ja. Yes. 50 UFO:n varje vecka. Alltså, vi ska åka till ett ställe som heter Hästdalen i Norge. Ja. Det är alltså... Det är ett välkänt ställe som UFO:na drar sig till utan en konstig anledning. Ja. Jag tror på riktigt att vi kommer få se ett UFO. Mm. Antingen ikväll. Alternativ imorgon. Vi kommer bo i ett typ, vad ska man säga, indiantält med glashimmel typ. Man sover sig in i glasa. Alltså det är en UFO-camp till och med heter det. UFO-camp, ja. Vi kommer besöka det. Sen är det som så här också att nu under kvällen där så kommer vi landa där jävligt sent. Klockan är 8 nu, vi har typ 4 timmar kvar. Jag är 100% säker på att vi kommer få uppleva att vi får se UFO ikväll redan. Kan sluta med att det blir så här: welcome to earth motherfuckers. Independence day. Det kan vara så. Ja, det kan bli så. Men vad fan, jag tycker vi drar dit och så ser vad det är för någonting. Det att köra. Här för en... Åh gud, titta här. Åh jävlar. Det är ju så bra det kan bli det här. Ja, ja. Men det är primitivt då. Ja. Folk ligger och myggas då. Är det ditt ställe där eller? Ja, jag hade det med lite ko och häst och... Okej. Vi har anlänt här till stugan i Hästdalen. Vi är liksom på... Inte uppe på ett fjäll där, men vi är jävligt högt upp. Så man har världens jävla uppsyn över himmel och... åt alla jävla håll. Och så ligger vi och sover under den här liksom glasgrejen, så det är stjärnhimmel direkt ovan oss. Imorgon som sagt ska vi ju få en guidad tur av en kille som har koll på läget. Som ska visa oss lite spots och vart det har hänt och vad man har sett och sådär. De säger väl att om man vill se ljusfenomen så är det väl i Hästdalen man ska göra helt enkelt. Och vi ska väl se, vad har ni till med? Vad har ni upp till bevis lite grann? Men jag tänker mig säga att vi säger godnatt nu. Och sen som sagt, skulle vi se något så kameran åker på. Annars så hörs vi imorgon bitti helt enkelt. Det gör vi. Ja. Det är första dagen här i Hästdalen. Heter det Hästdalen? Ja. Vi undrar på det. Har vi hört en norsk säga Hästdalen? Nej. Nej. Okay. Men jag vet inte. Hästdal? Nej, men vi har ganska nyligen gått upp. Det är morgon. Vi har hört tuppen göra sitt ljud här borta. Jajamän. Och vi har fått i oss lite kaffe.
Och nästa sak på listan är ju att vi ska hoppa upp på de här hästryggarna. Mm. Det ska bli jävligt intressant. Kommer bli riktigt spännande. Men nu måste få, vad vet ni om hur små är de? Är det inte sån här jävla typ som har en man som är uppe? Har du sett såna här arabhästar? Nej, vad heter de? Valacker. Valacker. Nej. Kan det vara att Matti, när han ska gränsla den här hästen, vi kommer väl klippa till att vi ska upp med hästen sen, att den är så låg så att den bara går igenom hans ben så här, eller? Kan det vara att Volker får en stege till en ponny? Var ska vi med hästarna? Nåndal. Nåndal, ja. Då. Fjälldal. Nåndal. Och där ska vi helt enkelt kolla hur det ser ut. Mm. Så att idag ska vi få se ut den också, det är ännu mer spännande. 110%. 110% säger jag på en gång. Ja, det var Jimmy. Tor. Tjena Tor, Johan. Tor. Hej. Tjena Tor. Hej. Matti. Martin. Hej, hej, hej. Inga konstigheter det här. Nej, men det ska bli intressant. Mm. Ja. Hej. Hej, Jimmy, Jimmy. Tjena. Johan. Hej. Hej. Allt väl? Ja, jag tror det. Ja, det är bra. Huvud upp, fötterna ner. Ja, precis. Kan man ta en sadel runt huvudet så? Ja, det kan man ta. Visst är det någon som har stor här har du någon stilling på honom här. Jimmy. Är du som har störst hodare? Ja, jag tror det. Ja, då må nästan ta en gärna. Här ser Thomas igen. Kanske. Det här är det, såg ju jätte... Men vad, är, vad har jag för huvud? Ja, det är det. Det är största huvud jag har varit med om. Det är inga stor huvud som rider till det. Nej, jo, egentligen. Men... Det är inte så stort. Det är jättebra. Nu är bakhuvudet skyddat i alla fall. Ja. Jag får ta emot den. Ja, du brukar gärna då. Har han fått någon? Jag tror det funkar. Det känns som att man måste göra sig vän med hästen innan man sticker iväg. Alltså man vill inte bara hoppa upp på en häst och sen känna att ja men nu du och jag är vänner här nu. Man måste göra sig vän med dem innan. Lite så tänker jag. Jag vet inte riktigt. Vi får se. Men de fäller ingenting i alla fall, det är rätt bra. Du kommer berätta hur många fall det blir i löpet av dagen till mig. Ja, jag gjorde det. Han kommer ramla ett 15 gånger. Är hon wild and crazy eller? Är hon det? Nej. Nej, hon är inte mycket. Det var någon gång hon flippade ur. Alltså, jag är rätt imponerad ändå av att de bara släpper iväg oss på de här hästarna. Ja, liksom. Men det är väl lite Norge? Och du kommer in också, jag gillar att du säger men fan jag har kört den här gången. Ja, men alltså, jag är... Det är ändå balls där. Jag vill sätta press på mig själv för då känner jag så här, då måste jag leverera. Ja. Då ska du se mig när jag springer iväg. Ja. Jag tror din häst är livsfarlig. Min, han ser förbannad. Står det bakom den skabbätten eller så står det... Vilken är din, Jimmy? Den är mitten. Det är ingen häst. Det är ingen häst. Det där ser ut som någon som spelar med Dregen på somrarna. Ja, alltså. Bara för att titta på min häst så känner jag liksom att han kollar snett på mig. Hoppar du upp här säger han, slöjar det. Känns han inte lite... Titta, han börjar flagga mig. Syns det att jag är lite osäker eller? Ja, det är så. Det gör det? Ja, men det är bra. Hästen känner också att jag är lite osäker. Jag tänkte gå och psyka en häst. Nej, du rör inte min häst. Ta tag i månen där bak. Kasta rött nu, Matti. Ett försök. Ja, men jag gör det. Det här gör jag på första försöket. Han har fått en instruktion här och bara tar hästen nu bara. Yeah. Det går bra. Ja, det här var inga problem. Härlig, det är som det här förra jag red på. Då sitter vi rätt upp i ryggen. Mm. Rakt i ryggen, sitter som en prinsesse. Prinsesse? Fram med bröstet. Och sitter på rumpan och härlen dina ner. Ja, så blir... Sånn, ja. Och när hästen ska gå så klackar du lite in i magen på hästen. Så. Ja. Och sen? Ja, sånn ja. Bra, så går du bara in här. Höyre till höyre, vänster till vänster. Ja. Och bägge två är stopp eller brems. Ja, okej. Det var som när jag var med i Westworld första gången. Vi sköt en jävel, då var det en sån här häst ungefär. Vi skjuter i benet där som följer rätt fram, slår i ansiktet i backen. Lite för mycket självförtroende tycker jag på dig. Jag stör mig lite grann. Det gick för bra det där. Ja, jag vet inte, jag är... Du har pisken så han får spring. Ja, jag må det. Ja, han ska ha pisken. Det är action-tv, då klagar jag inte det. Nej då. Hur är det? Okej, okay, i med den foten där. Ja, ja. Ta tag och så kasta mig över. Ja.
De är helt fri alltså. Du får akta lite Matte, för jag har grejer att göra. Har du en pinne i ryggen eller är det typ? Hur går det för Lone Ranger där borta? Va? Jag tror det är bra. Yes, har du kommit första försök? Jag... Sen ser du bra ut då. Ja, det känns bra. Vi har redan ner, jag tror vi har redan ner i dalen och vi är vid, jag kommer inte ihåg vad det heter, Surdegsdalen vill jag säga att det är, men det är det inte. Söfterklöfte, ja. Mm. Vi har precis anlett här till en liten, vårt första stopp med hästarna och vi ska väl grilla nu, så jag har blivit beordrad att hämta tändved. Jag tror han bondar lite för mycket med Thor alltså, det kan hända någonting där ikväll. Jag tror att de är mentalt i samma ålder. Tror den ena försöker lära ut den andra grejer. Ja. Jimmy liksom, han har ju liksom, men där är vitt sipper och där är blå sipper och där är klockor och grejer. Jag tror han liksom försöker läxa upp Thor där och visa liksom att du... Nej Thor, nej. Inte, det där, inte den där kisten, du ska ta den här kisten istället. Och så säger han, när vi filmar så här, skärp till det Thor, för fan. Det, kan bara, du kan inte ha han börjar skälla. Kolla, han börjar gå och så följer efter direkt så. Vi ser vem som är karakar är och hämtar mest av oss. Det är jag som kommer med de stora högarna. Det är lite majbrasa. Jaha. Ja men det här, det är en stor eld, så det är en majbrasa. Valborg. Valborg, ja. Ja. Eller som ni säger, Valborg. Sankthans ser vi. Ja, Sankthans, ja. Heter det Sankthans? Sankthans. Sankthans. Ja. Vem är Hans? Så det är ingen som vet. Vem är Valborg, Johan? Vem är Valborg? Det är en val som bor i en borg. Men Thor, är du döpt efter guden Thor, eller? Ja. Är det lite så? Jo. Ja. Thor med hammaren. Ja, precis. Inte första gången du hör det här, kanske? Nej. Har Thor tröttnat än? Han går i sin egen värld. Han ångrar sig. Om du tog en telefon. Jag må inte ta dessa sensitivt. Vår kära Thor gillar och säga grejer på norska. Och så som ni, skarvar. Eller som ni säger i Sverige, skarvar. Och så samma ord. Så islänningarna har gjort en stor jobb för oss. Tänk på, hvis du inte har dem så har vi inte islänningar. Islänningar? Det är de som har tagit hit hästarna. De som har passat på med över 1000 år. Vem av oss tre rider sämst? Nej. Ja, men nej, det är ingen sånt här illa vid, så jag lovar. Volke kommer inte ta åt. Vem är lite sämre? Nej. Ja, du tittar länge på mig. Ja, jag tänker motsatt. Ja. Jag tänker helt motsatt. Jag tänker att du är bäst. Vi ska ri allesammen, själv om vi inte är god att ri. Ja. Ja. Vad heter alla hästar? Om du börjar med den. Vad är det för namn? Det är islänningar, isländska namn allsammen. Oj, ja. Du må ha isländska namn. Ja. Varför då? Du får inte registrera dem med... Ja, det var nytt, det visste jag inte. Nej, det är ingen aning. Tuppen har jag sett. Glödis. Glödis. Och så Ljusfari. Ljusfari. Och så är Trittla. Och så den som du kastar tuppen, det är bara klänning. Ja, det är han, så. Ja, det är okej. Det är... Med tuppen, är det... Isländska? Nej, det är Trym då. Trym? Trym. Men du, jag måste fråga dig en sak. Det här UFO eller ljusfenomen-saken som folk pratar om här. Vad är dina tankar om det? Tror du att det finns något eller är det bara strunt? Eller är det... Strunt, ja. Men har du sett något konstigt själv någon gång? Inget. Måste svara på det. Du vill inte svara på det, nej.
De dödar där då. Alla vet ju att Hästdalen är ju känt för UFO-fenomenet, de här lyspunkterna som dök upp och så vidare. Vet du någon som har sett det här eller är det bara... Jag tror alla har sett det. Alla har sett det? Ja. Vi ska väl börja med att kanske presentera dig. Vad heter du? Jag heter Jan Moen. Jan Moen. Jag har bott i Hästdalen hela livet mitt. Ja. Med unntak av någon år på skolan i Trondheim. Okej. Så jag är gårdbrukare. Hur länge har du hållit på med? Du jobbar ju säkert med något annat, men det är väl en fritidshobby? Ja, jag har hållit på med det någon år nu. Ja. Ja. Mm. Vad är det som fick dig att börja med UFO? Jag såg ju det lite märkligt tidigare på 80-talet. Det som fascinerte meg, det var første gangen. Ja, og hva var det for noen ting? Ja, ja det var det. Vi var ute på ski i sånn lysløype vi har. Så vi var en 7-8 personer som gikk der sammen. Og så dukket lyset opp, kanskje 150-200 meter over skogen på vestsiden av dalen. Mm. Litt sør for der vi går da. Ja. Og så hører vi det kommer et sånt viderefly fra Trondheim, men det går jo kanskje... 3-4 tusen fot opp i lufta. Kanskje mer, va? Ja. Men du hører jo godt lyden. Og så stopper vi. Og så blir vi enige at nå skal vi se hva som skjer. Ja, precis. Det lyset der. Ja. For det vil ikke kollidere, men det vil jo møtes på en måte. Ja. Så gikk det kanskje... Ja, vi gikk noen meter på skien da. For det kom jo veldig sakte. 30-40 kilometer i hastighet, kanskje. Ok. Og så, så stopper vi igjen, og så plutselig så bryter den der gule, hvite kula av fartsretningen. Og så bare jumpa over fjellet, sånn, over her. Og det forsvinner på 2 sekunder. Og så kommer flyet. Og fortsetter. Og alle 8 personer så det? Ja, vi så det alt sammen. Okay. Hva trodde du selv at det var da? Nei, det var jo snakket om UFO da ganske lang tid, gjennom høsten og vinteren. Ja. Så det, vi vurderte det som en UFO. Vi har jo delt opp det her objektet her, vet du. Okay. I noe som heter for observasjons-UFO. Ja. Så den er jo ikke mer enn 40-50 centimeter i diameter. Og den fer jo forferdelig fort. Ja. Langs med bakken. Mm. Kan passere biler og sånn, og inn gjennom skogen sånn. Hva tror du at det er da? Nei, det er intelligens. Men tror du at det er någonting från någon annan planet? Eller är det någonting som har varit på jorden? Jättelänge, alltså är det någonting som tillhör jorden eller är det någonting som har kommit från någon annan, från alltså, annan planet? Ja, det har jag vunnit för att tro att det kommer från jorden. För det var en dame borte i Lia här. Och en dag så sätter han vid kökenbordet och så ser han en sån metallplate som har förklarat. Ja, okej. Okay. Kommer blaffrengen så dessen ner på backen mm-hmm. på den rognefjellet som du ser där. Ja. Etter noen sekunder så er det noe som kommer ut av den metallplaten. Noe som kommer ut ur metallplaten, ja. Hva er det som kommer ut der? Ja, du ser jo ikke at det er en person, men det er noe som røver seg utenfor. Ok. Ja. Og den, det objektet der da. Litet, stort? Eller? Ja, det er ikke så stort, nei. Nei. For det er jo en avstand fra gården opp til akkurat skogplassen der hun så det da. Ja. Men det var et snøtt område, så det var enkelt å se det. Og det objektet, det beveger seg som dem som for på månen og hoppet der. Det må bety at gravitasjon... Ja, ok. Ja, du mener sånn at når man er på månen så er det her langsomme gravitasjons... Ja. Det er jo veldig mye mennesker som kommer hit og besøker Hästdalen på grunn av de her ljusfenomenene og sånt. Skulle du beskrive også at det er veldig mye... Att är det väldigt mycket konstiga människor som kommer hit också som du stöter på eller som är väldigt speciella och kanske jag vet inte. Ja, vi får alla kategorier där. Ja, ni får alla kategorier. Ja. Men ni får ju mest av dock då, dock som är seriöst intresserad i vad det är för något och ställer frågsmålet utan att konkludera med någonting. Nej, precis. Exakt. Och det är viktigt. Jag har inte konkluderat igen, men jag följer det att det är intelligens i det. Mm. Jag tror ju på det själv. Ja.
det är en skeptiker. Ja, bra. Och där har vi en skeptiker. Med tanke på att du har sett så mycket, du är engagerad i det, det är böcker och det är det, alltså allting som finns här. Man lever ju lite i det. Vad tycker du själv om personer som känner att nej, men sånt där existerar inte, det finns inte? Jag har varit med på här så länge nu att om det kommer en person som blåser i, kan jag säga. Mm. Så det är helt grejt för mig. Jag må bara, det blir omtrent som att ha en religion på en måte. Ja. Nej, precis. Nej. Ja, det blir det. Ja. Jag är ju mer så här, att jag tror att jag tror på det du säger och jag tror på de här bilderna och att det jag sett och sånt. Sen är jag mer inställd att det kanske finns en annan förklaring än att det är ett intelligent liv som visar upp sig. Vad förklaring är, det vet jag inte. Jag är så insatt i antit. Men jag har ju mer tänkt så här, okej. Okay, vad kan det finnas för anledning till att något sånt här sker? Vad kan det bero på? Det är så mycket jag inte vet som händer i atmosfären. Och så ljusfenomen som kan dyka upp naturligt som jag inte fattar vad det är för någonting. Nej. Ser man något man inte vet så vill man ju ta reda på. Det är nyfikenheten. Då vill man ta reda på vad det är för någonting. Får man inte svar på vad det är och får man vittnesmål. Det här är ju heller inget, vad jag anser, det är ju inte det här klassiska amerikanska UFO-hotellet där det är tefat som kommer ner och sen så springer det ut en alien med så här stora ögon. Nej. Det är inte det jag säger, men som jag har sett så är det ju, påminner det ju om det här. Det är också ljusfenomen liksom. Mm. Sånt som inte kan förklara som har hänt. Men som sagt, jag tycker det är jäkligt intressant. En tefata finns i Hettarna. Ja, så har man sett det här också. Ja, jag har tagit bildet då. En Pierre från Nice i Frankrike. Och det var 5 kamrater. Och han begynt med att fotografera på dagtid, han Pierre. Han tog 150 bilder. Rätt ute i luften. Så knipsa. Med jämne mellanrum. Det har hållit på hela uka. Helt fram till fredagen. Och det var sista hela dagen den skulle vara i Hestdalen. Så kommer den på puben, men den puben vi har i Hestdalen här. Så här, Jan. Nu har jag ett bilde. Och så tar den fram det, och du ser ingenting på det första, men när du zoomar det så dyker det upp ett tefat. Jag sa till en Pierre att det är bluff det. Nu juxade de dem. Ja, precis. Ja. Ja. Men så var det rare. Erling Strand var i Hestdalen samma dagen. Tidigt på morgonen var han i blueboxen bort på här. Och reparerade något utstyr. Och samman med han var det en student ifrån Oslo. Han så nå upp i luften i samma riktningen som berättade blir två olika vinklar. Ja. Så tog en bilde, men så han gjorde inte mer med det, men han jo kom bort på puben den dagen, den studenten. Og når han åpner bildet, så er det akkurat likadant, bare at det er litt lengre avstand. Hva er din teori kring at det hender så mye her i kring? Ja, det er da tanken slo meg at er det energi som kommer fra bakken her, som blir brukt? Det eneste vi vet da, som er dokumentert ifra italienere, ifra Bologna, de som var her på 97-10 år, de sier at det er et klart skille mellom kopper og svovel på ene siden av dagen, og på andre siden så er det jern og zink. Okay. Har man kollat på andra delar av världen som har samma typ av metaller på samma plats, om det finns något i Schweiz eller som om det hänt samma där? Ja, det är det. Ja, det var fint in från Österrike här. Och det var det i bygd med koppar, gruva och sånt. Men de fick inte ut ett ord ifrån folket där. Vill inte få se något. Det är ingen som vill säga något. Nej, men lysa var det. Jaha, okej. Ja, intressant. Då är den teorin ganska stark där. Ja. Nej, men det är intressant. Ja, det är jävligt intressant. Jag är bara sugen på att det ska bli mörkt nu, att vi ska gå ut liksom och lägga oss. Nej, det blir ju ändå mörkare än så här. Tror du att vi kommer se något idag? Om vi sitter länge och tittar, tror du vi kommer se någonting idag? Det är vanskeligt att säga, men i löpet av 2-3 dagar så vet jag att folk har sett någonting. Ska vi åka, tycker du det är bäst att hänga där borta? Ja, eller där borta. Om man säger själv, om man tar sig med bil, vart är bäst att åka med bil liksom? Man behöver slippa gå kilometer, jag tänker, med utrustning. Ja, det är 700 meter från vägen och bort på platå där. Du går igenom ett litet skogområde och så kommer du ut på ett gärde. Om du står på toppen av gärdet där, högaspunkten, så ser du allt som. Vet ni vad uttrycket snabba glasögon är i Norge? Har du hört uttrycket snabba glasögon? Vet du vad det är? För det ser ut som
solglasögon man kan åka väldigt fort i, förstår jag menar? Ja. Så vi kallar snabba glasögon skulle jag säga att det är det. Det kan du, något du har lärt dig. Okej, okay, ja, snabba glasögon. Ja. Så där. Jan här, han har också även en pub. Det ska alltså vara en UFO-pub, vilket innebär att de har även UFO-öl här också. Det kan ligga lite åt det hållet också att man känner att dricker jag den här ölen, ja men då ser jag UFO sen också. Det, man vet aldrig. Det fanns även ett skämt i namnet. Pubben. Ja. Pubben. Det blir ju en ordlek. Ja men det är klart. Är det pubbet som man är dålig på? Hur tänkte du där? Pubbet är det fel? Nu jävlar. Nu tror vi inte längre utan nu är det... Det är grejer. Det händer jättemycket här. Det är ju hemma, min självklara. Jag känner att... Du vänder och stängt och sen bara kör. I believe. Ja men det här är ju jättenice. Men jag är jättesugen. Du gör egen öl. Gör du själv den eller det du ställer du? Nej, jag dricker själv men vi heter för UFO-öl då. UFO-öl? Ja. Ja, just det. Men då, kom och... Ja, jag säger väl skål. Skål! Skål för hästdalen då. Skål för hästdalen. Vi ser vad UFO-öl smakar. Oj. Nej, jag tycker att den är god. Ja, den är fan bra alltså. Vilken gott det är. Med spår av vildmark. Mm. Ja. Ja. Och lyser. Tufft. Jag måste bara påpeka det här, att där borta sitter nog den absolut största högtalaren jag typ har sett. Det är Saltmästaren 1995 kanske. Vi måste få en bild på den där högtalaren, för den är någonting... 90% bas. Skit i diskant, det ska spränga som en trumminne. Det må vibrationen. Det lyser. Är det bra ljud där inne eller? Ja, det är bra. Julien, biltema reklam. Nej, men det var jättebra, det är lite klyschigt. Yes, vi sitter nu här i bilen på väg till en... Alltså vi pratade ju med han Jan förut här. Mm. Att det var ett ställe han rekommenderade som är någon form av utkiksplats eller någonting. Mm. Så någon bit ifrån vårt camp, som sagt. Ja. Så vi ska dit och hänga där ett tag så innan vi får se några ljusfenomenen. Det är alla... Det här lysfenomenen. Ja, lysfenomenen. Måste han peka snett. Lysfenomenen. Så att, ja. Vi kommer... Vad är det där? Det där är en stjärna. Det är så tråkigt. Ja. Det är så okay. Tråkigt. Men, det behöver det inte vara. Jag tror inte, om jag ska vara helt seriös, att han, Jan som han heter, står och ljuger oss rakt upp i ansiktet. Utan han... Det bör finnas någon form av sanning i det hela. Okay, ja. Men frågan är ju vad det är. Är det, alltså, är det people from Mars eller är det metaller som gör någon form av lysefenomen? Ja. Man vet inte. Nej, men vi åker dit. Får vi se. Vi åker dit och kikar. Får vi se helt enkelt. Det gör vi. Så där, då är vi på plats. Vi är på en höjd. Vi är har världens bästa utsikt och vi har de absolut bästa förutsättningarna för att kunna se ett ljusfenomen här i Hästdalen. Mm. Som de säger ska dyka upp titt som tätt helt enkelt. Kamerorna är riktade uppåt kan man säga. Ja, vi har placerat ut kameror och vi kommer spela in och vi kommer själva sitta och spana och försöka verkligen Ta in och verkligen se ifall det existerar här eller om det bara är en myt. Mm. Nej, men vi kommer ge en ärlig chans. Ja, vi kommer exakt. Inte bara sitta här i 10 minuter och hoppas att det blir någonting utan vi kommer ge en ärlig chans. Mm. Så det finns inget annat för oss än att bara spana. Mm. Dags att kolla in himlen. Mm. Vad har ni erbjuda? Det är bra, kör vi. Jag har den.
Men det där är ju någonting eller annat. Ja. Ja, då har vi varit på Jans favoritställe i cirkus 3 timmar. Kanske närmar sig 4 på morgonen. Ja, vi är lite småslitna. Ja. Har vi sett någonting, Jimmy? Ja, vi har inte gjort det. Vi såg någonting en period som vi misstänker kanske man satte dit. Eller så kan det ha varit ett lysefenomen, vi vet inte. Men ingen tillräckligt så superstarkt än. Nej, men precis. Jag tycker det är ingen jätteidé, man ska inte ge upp än. Nu åker vi tillbaka till vårt UFO-camp. Vi sover ju fortfarande mer eller mindre under bara himmel och det är timmar kvar att se grejer. Ja. Kameran har batteri fortfarande, så det är bara att köra. Ja, det är det. Jag tycker vi drar på en gång. Full gas, Jimmy. Rätt in i kakret. Ja. Kör vi. Ja, brofundament. Yes! Natten har gått. Det är en ny dag. Och... ja, det blev tyvärr inget i vårat UFO-camp i natt heller. Nej. Det ljuset som sågs var ju uppe på det här fältet vi var på. Mm. Och vi såg ju någonting där. Och sen får man ju tro vad fan man vill. Vissa tror mer, vissa tror inte. Mm. Men grejen är, det var väl, ja, det var ju något lysfenomen. Mm. Ja, är du missnöjd? Nej, jag är inte det. Jag är inte missnöjd. Du är nöjd. Det är ändå mycket grejer. Jag köper ändå att det har hänt grejer här. Ja. Sen säger jag inte att det är ett UFO. Men Nej. Det har hänt grejer här. Det händer mycket här. Det är så pass mycket. Jag tror heller inte att det är små gubbar som springer runt och åker i tefater och sådär. Nej. Men att någonting märkligt lär det vara. Du då, Matti? Ja, men jag är lite så. Jag blir lite övertygad över hans berättelse när han sa det här med metallerna som sker liksom. Och att det är så många som sker hela tiden grejer utan när vi är här. Och sen så... Ja, men jag tror fan lite mer så att det kan nog vara något konstigt i det där. Jag känner mig så jävla nöjd också för att det var så jävla skönt ställe. Hade det varit så att det hade varit ett industriområde vi hade sågit på i 2 nätter. Det hade varit betong runt oss, så det var inget mer. Då hade det varit så här, okej, dö. Ja, precis. Vad förbannad jag är. Ja. Men fan, vi har fått sett mycket bilder, prata med jättesköna människor och men det har fan varit trevligt. Ja, jag tycker vi fick ut det mesta utav det i alla fall. Ja. Kul. Ja. Nu är det bara 8 timmar hemåt. Yeah. Jajamän. Vi drar på en gång, tycker jag. Det gör vi.